Nej men, nu ska jag look up today video. Okej, men i alla fall, så börjar vi. Det är min tröja. Jag menar, det heter typ Phoenix någonting. I don't know. Wildbird. Och så är det så här. Yes. En önska, men hugg. Nej, jag ska. Ja, sen är det sån här. Där strumpor. Ja. Wow. Nu ska det så mycket smink. Då har jag förstått. Lite halsbatta. Men det hade jag först. Den mascara var med Fat Lash Funky mascara. Så. Nu vill jag säga så. Man står kanske inte, men who cares? Not I do. Så. Lite fin köpten. Jag vet inte, jag fick ett mess. Nej, sitt vänner då. Det var inte jag fick ett mess. Så, om ni såg i min förra video What's on my phone, så har jag fortfarande inte bytt bakgrundsbild. Jag filmar med datorn fortfarande, sorry, men ja. Jag gör inte hela tiden, men jag tror det. Men sen så tror jag den här Origin Sweden One Lash Essential Mascara. Som typ har varje dag. Oj. Jag vet inte. Och sen där var den. Här är min sån här Dramatis Card Puncher Concealer Black Cream No. 1. Den här Kajal. Ni kan få se färgen. Den är väldigt fin. Det ser att jag har det för att typ såhär svart sminkning. Ja. Det är skitsamma. Där till ögonskuggan. Alltså jag börjar bli svag nu. Så. Alltså jag tar ut de här. Jag vet vad jag ska lägga dem. Först använder jag den här mörkblåa. Och sen den här svarta. Ser ni? Sen den vita som jag typ använder varje dag. Den. Tycker jag följa i A4. Och den ligger här på. Jag älskar, alltså jag seriöst älskar den här paletten. Jag kommer typ använda den varje dag, men I love it. Jag ska vara till my lips. Och det har gått fast nu, så kan jag ta på det. Oh my god. Ja. Vad hade jag den här? Improve Moment Star Glow Shining Lemon Gloss Studio Recap of Sweden. Det är nummer. Finns det ens nummer på sådana? Jag vet inte om det finns nummer, sorry. Men det är det här då. Jättesnyggt. Och så är det där. Jag kan inte få det. Joy. Vänta. Det hade jag inte på före. Jag hade helt. Sen har jag alltså läppsin och jag tar fram den. Sen hade jag det här lipgloss. Jag tror att det var. Oh my god, det är från H&M. Så där lipgloss. Så här typ en kvinna och bara wow. Yeah, I'm fotomodell. Ja. Den är så här så lättare. Den blir så här krämig stil.
Och sen så hos min kompis. Hon har såhär, jag sa hos henne så tog jag med det här och lite annat smink. Och sen lärde hon oss att överkast med så jättemycket hårstrån och så här vickor. Så alla utom min sminkade med vickor och hennes hår. Och så tänkte jag, det var så ser ut. Och ni kan få ta det med något Skype. Jag bara kolla upp det. Oj. Så. Nu ser man lite. Alltså jag älskar det. Så hade jag. Sen så det på det här ståndet. Alltså jag älskar dem mycket. Så jag har 2 sådana. Där fick jag första presenten. Där fick jag av min kompis. Min fett. Nere förut. Och så inget kalla. Om det är det. Åh, kolla på min hund. Hon är så snälla läppar. Det är inget att skryta om, men jag vet. Ja, men för den här videon. Om du tyckte om den så tryck på gilla-knappen. Jag ska trycka på den knappen. Gilla. Jag hinner inte lägga på sminkvideo. Gråt inte. Jag finns i era hjärtan. Vad konstiga läppar. Vad roligt. Jag ska med. Det var den här. Look of today. Och tack för att ni kollade. Tryck på så fall på gilla-knappen och prenumerera på mig. För jag är bäst. Jag är inte. Kommer lite mycket. Och så inte att det här är ett kvitto eller något. För det är inte. Ja, jag har tagit sina kvitton. Puss. Every day I'm shopping.